Hej och välkomna, vi är i Bryssel idag, jag och Cecilia Wikström. Och igår så var det en väldigt händelserik dag. Grattis först och främst till din nya post. Du är ordförande i utskottsordförandekonferensen. Du ska få berätta vad det är för någonting. Jo, det är ju en samordning, en koordinerande funktion. Alla utskottsordförande, och vi är 24 och snart ska vi bli 25. Vi berättar om hur lagstiftningen ser ut i de olika utskotten, vad som är liksom teman, tematiska sjok av politik, av lagförslag som man arbetar med. Och ibland handlar det om att också för min del då lösa konflikter mellan utskotten. Och det handlar om att man till exempel tycker att man vill göra ett initiativbetänkande från ett utskott, men då klampar man in på någon annans territorium, och då blir det ett väldigt liv, och det finns många sådana konflikter som jag nu ska försöka lösa. Men jag kommer också representera alla de här mina ordförande kollegor i det högsta beslutande organet i parlamentet, och det är Conference of Presidents som träffas varje veckan när det är session, och då kommer jag vara med där också. Och det är alltså gruppledarna då från varje politisk grupp som tillsammans med talmannen, och så kommer jag att sitta där. Och jag efterträder, och det är lite kärt att få berätta det. Jag efterträder Jerzy Buzek som har varit utskottsordförande, konferensens ordförande nu under 2,5 år. Och han är ju den som var den första statsministern i det fria Polen, och han berättade för mig en fantastisk historia också om sitt liv, och det känns stort att få efterträda en sån europeisk gigant. Och i och med att du fått den här posten så har du har den tyngsta posten som en svensk någonsin har haft i Europaparlamentet. Hur känns det? Charlotte Cederschiöld från Moderaterna, en kvinna som jag verkligen beundrar. Hon var vice talman när hon var här i början på 2000-talet. Men det har aldrig varit någon svensk som har lett den här viktiga beslutsfattande och ledande strukturen i parlamentet. Så det känns väldigt fint och som ett stort förtroende för mig. Och det är jag såklart väldigt glad över. Och lite är det ju också pirrigt, för det är ju oerhört svåra saker att hantera. Men jag ser fram emot det här jobbet. Och det är faktiskt ingen kvinna som har haft den här posten på 16 år. Så. Nej, för 17 år sedan eller 16 år sedan så var det Anna Palacio som hade den. Och hon är ju en legendarisk jurist. Det finns ett rum här i huset uppkallat efter henne. Och hon gick sen till domstolen. Och det känns stort också att veta att det var hon som var den kvinna som satt på den där stolen nu innan jag kommer att göra det. Grattis! Vi ska prata om Dublinförordningen där du snart presenterar det första utkastet, kan man säga, på er position här i parlamentet. Och igår innan du valdes till CCC-ordförande så hade du en lunch med intresseorganisationer. Ja, det här har ju, igår var en väldigt händelserik dag. Det var fantastiskt, vilken dag. Jag tror inte att jag hade klarat det utan mitt fantastiska team. Men det gick bra allting. Jo, jag har jobbat på flera fronter med Dublinförordningen, för att jag vill inte göra en pappersprodukt som inte förändrar verkligheten på marken. Och därför så vill jag förankra det här både naturligtvis med medlemsländerna, som det ju många är väldigt mycket emot att man ens rör någonting. Och därför har jag rest mycket och träffat många ministrar och många ambassadörer, och de har varit här. Så det är på en front, och den andra fronten det är att jag möter alla NGO:er, alltså alla från Röda Korset, Rädda Barnen till ECRE och UNHCR, UNICEF och så vidare. Sådana som på allvar verkligen drar konsekvenserna tillsammans med flyktingarna för det asylpaket som inte fungerar i verkligheten nu. Och de har ju många väldigt skickliga jurister och skickliga personer som har bidragit in i den här processen. Och den tredje fronten är såklart, och det är det som alla måste göra, att man arbetar med kollegor, alltså skuggrapportörerna, representanterna från de andra politiska grupperna här i parlamentet. Men jag har alltså valt att inte bara göra det där som alla gör, utan jag har jobbat på de här tre fronterna, och nu håller texten på att bli klar. Och igår ville jag presentera huvudspåren för alla de här 30-35 personerna som har jobbat med mig i den här rådgivande funktionen som intresseorganisationerna har varit. Och jag bjöd dem på en lunch, och så berättade jag åt vilket håll vi går. Och det kändes väldigt fint att få
göra det. Och det är också för dem ett helt annorlunda sätt att bli inkluderade. Och det var någon där igår som sa att så här borde ju alla göra. Ja, det kanske blir. Det tar utan tvekan mer tid. Det är mycket jobbigare. Man får mycket mer mothugg. Men i det långa loppet så tror jag att det lönar sig. Mm. Och nu åker du hem till Sverige ikväll. Ja, jag hade önskat att jag kunde ha fått en lugn helg. Men på fredag så har jag partistyrelse med Liberalerna. Och på lördag har vi Mälardalskonferensen. Och det ska bli väldigt kul att träffa glada liberaler från hela Mälardalen i Örebro. Så vill man se en häftig PowerPoint-presentation och få ett pep-talk av mig, då ska man komma dit. Och på söndag så ska jag vara präst och döpa ett litet barn, en liten Stella-bebis i Uppsala domkyrka. Tack så mycket. Fortsätt.